Där har vi han ju. Ja, den ja. Självaste ägaren och bilen. Jajamän. Ja, jag har ju redan avslöjat i rubriken vad det här är för bil. Och även på emblemet. Men vad är det för bil? Det är ju en turbocontainer från 80-talet. Exakt. 85 till och med. Ja, specifik. Fy fan. Så nästan lika gammal som oss båda skulle jag säga. Vi ska inte bli för detaljerad. Jo, gör det. Nu vet alla att vi är 150 år gamla eller något sånt här. Nej, men det är en 85. Ja. 245 turbo med intercooler. Ja. Det var standard på 85-orna, va? Jag tror inte det var det. Jag har läst lite olika grejer. Ja. Men, nej, det var de amerikanska har jag för mig, va? Precis, FT:n hade väl det. Ja. För den hade ju betydligt mycket mindre effekt än våra europeiska versioner. Ja, just det. Ja. Och det hade ju med den där jävla katalysatorn och allt skit. Exakt. Som är... Johan, det ska vi kanske säga. Johan heter ju du. Och vi känner ju varandra sedan innan. Och jag har ju sett den här bilen för ett halvår sedan ungefär, så är den i verkligheten. Och det är ju en fantastisk bil alltså. För första gången så är den. Ja. Och den ser ju precis lika fin ut idag. Den här ser ut att vara topprenoverad, Johan. Ska du berätta lite? Det beror på vad är det här? Ja, det beror lite på vad man jämför med givetvis. Men, jag köpte den, vad blir det nu då? Sommaren 23. Okej. Gjorde jag. Och hade väl inte riktigt den här planen före då. Den var ju helt okej bruksskick, får man väl säga. Men jag ville väl i alla fall, jag visste att jag ville lacka om den för den var sliten i lacken. Ja. Men tänkte att mycket mer än så kanske inte behövs. Men sen plockade jag på lite då längs vägens gång. Och då började man med men motorrummet behöver man ändå lacka. Och då har jag ju många vänner inom motorsportsbranschen som jag jobbar i som tänker, men ska du inte göra motorn när du ändå är igång? Vi vet ju inte riktigt hur den är. Och så, det är väl bra det. Ja, då är vi där nu, ja. Exakt. Så blev det motorn och så blev det växellåda och sen blev det mer och mer och mer. Ja. Alltså det är så roligt att höra för att man känner igen sig så jävla väl i det här just med att jag ska bara. För det går aldrig, jag ska bara. Det är ju liksom någonting med att, jag vet inte om man är lite knäpp. Ja, om jag ska vara ärlig, jag kanske pratar för mig själv, men alltså det brukar ju balla ur rätt så snabbt. Det går inte att göra bara. Nej, och så är det just det här med om du gör en grej som blir jättebra skick, då lyser ju de grejerna som inte är bra skick upp jättemycket bredvid. Men då måste jag fixa den. Har man gjort den? Ja. Det går ju inte bara att göra liksom lite, utan det är all in eller ingenting. Det är extra säte med. Kolla här ska ni få se. 7-sitsig turbo-container. Hur kommer det sig att du köpte en sån här? Alltså, liksom bara du... Hur blev köper det man en sån här då? Hur blev det? Det var ju många som undrade när man köpte en 245. Ja. Och det är ju lite speciellt också för ens egen del. Det är ju inte länge sedan det här var den absolut vanligaste bilen i Sverige. Eller hur? Och de var överallt. Jag läste någonstans att 99 var den fortfarande Sveriges vanligaste bil. Ja, och det var ju ganska långt till att den slutade tillverkas också. Precis. Det är ju... Men det är ju för att de är så hållbara. Ja. Det är ju därför de var så länge ute på vägarna. De håller i all evighet. Och... Men nu är det ju sällan man ser dem. Precis. Det blir alltid när man ser en sån här eller man möter en sån på vägen någonstans så blir det så här. Ja. Liksom, alltså det behöver faktiskt inte bara vara en Volvo. Nej, det kan ju vara en gammal Opel eller en Ford eller vad som helst som man är lite uppvuxen med. Ja. I alla fall för en annan som det brinner lite närmare för. Eller man ska säga. Och det är väl lite det som är specialgrejen också för min del i alla fall. Just när man ser en någorlunda alldaglig bil från typ 80-talet men som är i jättefint skick fortfarande idag. Precis. Det är speciellt. Ja. Varför det blev en sån här. Jag har alltid haft ett intresse för bilar givetvis. Och Volvo i och med att man är svensk. Jobbar inom motorsport och har jobbat med Volvo där när de tävlade VM. Och sen växte jag upp i en 245. Mina föräldrar hade ju... För det visste jag, det var därför jag ville få fram det. Mina föräldrar hade ju inte en turbo, de hade en GL, en 81. Ja. Brun. Eller... Bajsbrun? Nej, benprotesben. Eller hörapparatsbrun. Ja, herregud, det finns alla möjliga, ja precis. Ja, så det har man ju växt upp i. Precis, det har vi att Och då blev det ju den perfekta kombinationen med en turbo dessutom då, som var det fränaste när man var liten. Ja, det är ju det. Det är ju så jävla fränt.
Turbo, ja. Ska vi öppna och titta på hjärtat lite? Ska ni få se här. För det här är mumma. Wow. Här har vi det. Där har vi han ju. B21 ET. Rullat ut på en fabrik igår. Och installerades i den här bilen ungefär. Ja, det är... Johan, ska vi säga något till de här som inte har gjort sådana här projekt än? Vad ska man tänka på? Eller ska man börja med sånt, eller ska man skita i det? För att det första jag tänkte... Ja, har du nyckeln till det. Det första jag tänkte när du öppnade, och jag vet ju, för jag håller ju på också med det här liksom. Och vad det kostar. Det är det jag menar. Det är helt sjuka summor att renovera en bil idag. Ja. I det här skicket som den här är. Alltså det är galet. Det går att spendera hur mycket pengar man vill på det. Så att ni andra som har funderat på det, skit i det nu. Nej, gör inte det. Det är roligt, men ni ska veta med er också att för att få den här, vad ska man säga, standarden som det är på Johans bil här och finishen. Det är mycket tid och pengar och kärlek och allt vad det nu är nedlagt. Det är fruktansvärt mycket som ligger bakom det. Sen är det alla sådana här små detaljer som man har gjort och gör som ingen någonsin kommer se. Det är ju det liksom som är... Och det är ju samma när vi står och tittar. Nu tittar jag ju mest på de sakerna jag har kvar att göra. Ja. Som jag hoppas ingen annan ser. Ja, det är AC på den här med. Det är AC, farthållare och AC. Det är det, ja. Då är den ju för... Saken är ju den också... Jag kan ha fel, men jag fick för mig just att 85 var ju typ den tråkigaste. Alltså just utrustningsmässigt. För de var det, jag har ju sett sådana med jättetråkig inredning. Den här har ju skitfin, den blåa plyschinredningen som jag gillar. Efter silverplyschen dock. Men alltså, jag har ju sett dem med den här grådassiga inredningen som är. Och vad fan är en turbo liksom ändå. Plocka på lite sista årsmodellen. Passa på, nej då ska man ha skittråkig inredning liksom. Eller utan AC och såna här grejer liksom, farthållare. Det är bara grannen som håller på att snickra lite där. Så att den är ju ändå utrustad mycket. Men farthållare tror jag du eftermonterade den här, va? Ja, jag vet inte om... Alltså, just på den här är det eftermonterat. Det vet jag att någon av de tidigare ägarna har satt dit. Så det tror jag inte. Den så var det. Så var det. Men jag tror man kunde beställa det från fabrik. Men jag tror inte det är gjort på den. Nej, okej. Ja, det är... Ja. Fint som snus, som folk hade sagt. Men det är ju som du sa innan där. Det är ju... Jag hade ju inte en aning om vad det innebar. Eller hur? Ge mig in på detta. Nej, och jag har inte meckat med bilar när jag var yngre. Jag har ju jobbat med helt andra saker. Ja. Men jag har jobbat bredvid folk som har jobbat med bilar. Ja, mycket. Precis. Ja, det är skitfint, Johan, verkligen. Det här är ju, det är så långt kvar för min del innan jag är här. Det är det. Jag blir ju alltid lite... Ja, det ska ju sporra mig mer det här egentligen. Att nu, kör igång för fan. Ja, men den här ungefär, vad plockar du i den här då? 500 hästar ungefär, eller vad var det? Just det. Jo, K-Jetten gör ju verkligen så mycket. Nej. Ja, eller hur? Nej, men vad är det vi har? Original 155. 155 enligt papperna, ja precis. Och sen sitter du intercooler. Och enligt Volvos egna papper ska det väl ge 170. Ja. Sen den här motorn har ju varit ur, men jag har inte renoverat den själv. Nej, okej. Utan där har jag fått hjälp av en expert som jag har jobbat med många år med motorsporten då. Okej. Mattias Evensson som han heter. Som har gjort Volvos alla VM-motorer, V8 Supercars och de här konceptbilarna, C30, S60 Polestar och så vidare. Fy fan. Så han har gjort den här. Ja, det hör ni grabbar och tjejer. Ja. Men den är ju, vi har ju ändå försökt hålla den nära original. Ja. Så det som väl egentligen skiljer sig är ju en vassare kam och en annan turbo. Okej. Men som ändå försöker se någorlunda original. Precis. Jo, det gör det ju. Men det är ju inga jättehästkrafter ändå som man kommer från original. Och det är ju det här som sätter stoppet på det hela. Och det blir ju ändå, det är många som byter till andra sprut. Men jag känner att då går man lite, eller för min del så blir det för långt ifrån original. Så den vill jag ändå hålla där. Ja, precis. Och jag menar, ska man ha en 500 hästas eller vad det nu är, då kanske man ska göra andra grejer. Ja, nej. Men någonstans i närheten av 200 kanske.
Ska vi gå över inredningen lite Johan igen och se, för jag vet den är så jävla fin den här. Här är blått. Ja, det är blått och fint. Blå plysch. Ja. Jag kan inte förstå varför man valde liksom grått eller något annat. Nej. Men ja. Men du har ju silverplysch i din. Och det var väl det de började med på alla turbobilarna? Ja, precis. Det var ju standard 81-82 var det ju det. Just det. Sen kunde man 83 välja bort den av någon anledning. Men det är ju lite det som kallas turboinredningen. Alltså att utmärker turbon lite om man säger. Och sen var det ju servo och taklucka var ju standard 81. Kanske 82. Jag ska låta det vara osagt lite. Och så var det väl det här, vad är det de kallar för, turbotiduret? Ja, precis. Exakt. Det är det ju. Det är fullsmakat med mätare. Det ringer här Johan. Vänta ska vi se. Det ringer. Det är en telefon eller en Telebo. Volvo original där. Exakt. Det är bara synd att NMT-nätet stängdes ner för länge sedan. Ja, verkligen. Nej, jag fick faktiskt ett meddelande på AVN på Instagram som bygger om sådana här telefoner så att man ska kunna ringa med dem. Och koppla upp dem på Bluetooth. Nej, fy fan vad grymt. Men vi får se. Det hade varit något. Jag ska gå över från andra sidan tänkte jag lite. Ja. Vi kan väl ändå passera här. Ska vi kolla på det här coola extrasätet? Det är splång va? Det är helt, jag lyckades få tag på det här eviga ordet som alla är så upphetsade över. Nose. Ja, jag misstänkte att du skulle säga New det. original stock. Och det är det med. Det syns. Oj. Helt sjukt. Så här går det att åka 7 pers. Ja. Om en är lite mindre storlekar bak. Det här gör ju lite där. Det är ju liksom det som lyfter fram kombin ännu mer. Att det framhäver liksom att verkligen Svensson bilen liksom med extra säte och ja, för det här var också en sån grej. Mina föräldrar hade ju det i sin 81. Och jag kommer ihåg när man åkte själv och satt och vinkade till bilarna som var bakom en vid rödljusen och grejer. Ja, det skiner så fint det här blåa. Ja, de var i förvånansvärt bra skick ändå. Ja, det är de. Något nedsuttna, men men det tillhör lite. Fan, det är inte lätt idag alltså. Det är svårt. Men det är som jag säger, hade jag inte haft silverplysch, jag har ju funderat faktiskt att sätta den här inredningen i min blåa. Den här blåa plyschen, eller man ska säga, ribbplysch säger man ju. Den är fantastiskt fin. Där har vi den radion med som alla vill så gärna ha. Ja, precis. MTSen, AC. Ja, fullsmakad turbo. Om du skulle säga något Johan, så här bara spontant tänker jag. Vad har varit... För jag ska nämna det också. Du har ju varit jävligt flitig. Alltså det har ju gått fort den här renoveringen egentligen. Ja. Eller? Ja, ett år ungefär har det tagit, eller? Ja, jag köpte ju den i, juli 23. Ja. Jag började riva den i oktober 23. Och den var tillbaks på vägen, juni 24. Det är ju ganska snabbt. Men det var ju en del hinder på vägen om man säger så. Det är väl så. Och det får man ju, eller det räknar man ju aldrig med, tänkte säga, men det får man räkna med att det är så. Men alltså, du har gjort den här snabbt. Men jag tänker så här, vad har varit det svåraste egentligen på den här bilen? För jag vet ju en grej jag kan tänka mig att du tycker, men jag vet inte om du kommer säga det. Om spontant, vad tänker du har varit jävligaste på den här bilen? Och liksom få dit, eller montera. Lägga orden i munnen på, nu kommer det. Du leder här, men jag vet inte om vi snackar om samma sak, men för min del, eller det jag kommer på nu, så är det ju elen och lister på bilen som jag tycker har varit det svåraste. Men jag kanske glömmer någonting som vi har snackat om. Jag kan tänka mig bara det jävliga, det är ju innertaket. Ja, fy fan. Det hade jag helt... Det hade jag förträngt det, precis. Ja, jag vet inte hur länge efter som jag hade blåsor på fingrarna när jag jävlades med den. Ja, fy fan. Jag köpte ju ett nytt, nyproducerat. Och för det var slitet innertaket sen tidigare.
Och det var inte så fasligt i början. Liksom man började att sätta dit det längs kanter och så vidare. Jag följde instruktionerna. Men så är det ju sista biten då man ska få ihop. Och det spänna var ju, det här jävla helvetet alltså. Jag minns det var väldigt varmt. Jag låg med en hårfön och körde och så lite till. Och så in med några, vad det nu var. Sitta med hårfönen, trycka in lite till. Och så släppte du någon annanstans. Fy fan. Nej, det... Men å andra sidan, när jag väl fick i den sista centimetern, det var väl en av de bättre känslorna. Ja, jag förstår det. Jag kan tänka mig det. Jag provkörde den första gången och allt funkade bra. Men sen när jag kom tillbaks så var det alla lys och allting var släckta. Just det, lampan av. Ja. Och sen då, när jag startade den varje gång så smällde den 3 säkringar. Och jag letade och det var kablar och jag bytte sånt som såg slitet ut och jag bytte allt möjligt. Ingenting hjälpte. Men long story short så var det ju belysningen i bältena. Ja, kan ni tänka er det? Det står press. Ja. De är ju belysta. Det är ju inte, jag visste inte det som tidigare. Nej. Men de brukar aldrig funka. Det är därför ingen som ser det som man ser. Men där var det var några kontakter som var där inne. Ja. Och när jag väl fixade den så allt funkade. Guld eluxerat. Fint. Som det ska vara. Ja, den här är fantastiskt fin, Johan. Som sagt, jag har ju sagt det flera gånger. Det är nog fler med mig som tycker. Men vad är nästa grej på den här? Om man säger... Ja, nästa det är att ta tag i undersidan av bilen. Ja. För det är väl lite så, du och jag renoverar ju ganska annorlunda. Du börjar ju från grunden och gör allting uppåt. Medan jag bara kastade mig på det och ville ha tillbaka bilen rätt snabbt på vägen igen. Så det är ju bromsar, stötdämpare, länkarmar och så vidare. Allt sånt ska jag byta. Som behövs bytas. Så in med fjäderben och bakaxeln ska ha sig en renovering och lackas och blästras och så vidare. Alltså om man bara ser till hur det ser ut här ute, Johan, med allt annat, så tvivlar jag inte på hur underredet kommer se ut på den här. Men då ska vi inte filma under nu kanske. Vi skiter det. Ja, precis. Nästa gång, precis. Som sagt, du har ju lite jobb framför dig med underredet, det vet jag. Men det får ju ta tid. Eller jag tänkte den ska komma ut i sommar igen, om man säger. Ja, det är planen i alla fall. Ja. Sen får vi se om det går den här gången. Det gick nästan förra gången. Ja. Men vi får se. Jag har ju aldrig gjort det här jobbet heller. Så att det blir att kasta sig i den djupa delen och se om man kan simma. Ja, det löser du. Fint. Men du Johan, hur kommer man i kontakt med dig, tänkte jag säga, men du har väl någon social media som alla andra idag där du kan få lägga upp bilder eller filmer eller vad som helst på den här sjörätten? Jag kör främst Instagram där man kan följa uppdateringar på det. Ett väldigt kort namn. Och det kommer man även kunna se framöver om man ser när du håller på med det här med underredet. Och perfekt. Och ett väldigt kort namn, 245 Turbo Intercooler. Vi länkar det istället. Ja, vi lägger upp det här eller här någonstans eller där, 245 Turbo. Ja, nu står Johan och putsar lite på bilen här vid dörren. Men jag tänker att vi drar väl ihop säcken här och vi ska tacka Johan så mycket med att vi fick komma och besöka honom och hans fina 245 Turbo. Så glöm inte att gå in och kika vidare på Johans Instagram där, så ska ni få se. Och gillar ni den här videon så likea, prenumerera och lägg gärna en kommentar. Och dela också. Så syns vi igen framöver. På återseende.